Innan vi startar den här videon vill jag bara säga tack för alla subscribers och allting. Och det är grymt många som har blivit nya subs på min kanal. Då jag har ju gjort en gameplay till St. Camels video. Där han snackade om lite taktiksnack och så. Ni borde verkligen kolla in den. Och sen, den här videon är rätt så stökig. Då det finns ett troller och alla typ pratar i mun på varandra. Men det är rätt så skön video ändå. Vi är i Teamspeak på St. Camels Teamspeak-kanal, för han har lagt ut det på som en YouTube-video. Ja, och i stort sett är det en rätt så skön video. Och jag vill inte prata för mycket nu i början. Vi ses en annan gång. Och hej då. Ja, jag börjar också spela in, bara för att om det blir något bra. Fan, jag måste börja om igen. Hej, är Lukas med oss? Nej, döda Lukas så fort du ser honom. Okej, så alla kör oss i eget race för att vi känner jävla, inte på tillsammans. Jävla vilken lagg jag får. Det är väl senare när man fått armor och svärd och allting som vi kan teama. Ja, precis. Jäklar vad det laggar. Du är en lagg. Jag vet. Oj, vilka gangsters. Jag vet. Det laggar. Lagg! Jävla extrem vad lagg. Extrem lagg. Var lagg. Fy fan vad laggigt. Japp. Jag kom till chatten typ 3 gånger. Wow, jag fick en map. Jag var först av alla och jag fick en map. Hej. Jag fick en map. Jag fick iron leggings, iron. Jag fick en apa. Jag fick mycket någon slår med. Jag fick grym armor. Det är bara bra om folk slår en i början så man så här flyger iväg från ett guldäpple. Jag sprang åt fel håll. Följ efter dig. Jag har grym armor så jag svärd också. Fan vad nice. Karlberg, jag ser dig. Kåk, jag dör inte, jag räddar dig. Jag har en jävla idiot bakom mig, kan du komma och hjälpa mig istället? Jag räddar dig va? Nej. Tack som satan. Nej. Gjorde du? Ja, jag har försökt att klättra upp där så ramde jag på pressure platen. Wow. Jättebra. Det roliga var att, ja, det finns ju en chest där. Behöver du mat, Kåk? Stänga ner det där. Jag har ingen mat. Följ efter mig så ger jag dig tårta och allt. Ja, men jag behöver ingen mat. Eller? Jag har bara ett guldäpple. Jag har fan bara en jävla chestplate. Om jag har din mamma. Jag har bara en chestplate. Jag kan även ge dig typ så här svärd i något om du vill ha. Mycket. Det kan du säga från början. Det är typ två bakom dig. Ej, akta! Wow, satan! I gatan. Men Karlberg, vart är du då? Jag är ju typ på toppen av det här berget. Wow! Yes! Jag får en saker. Jag måste äta, jag har bara 2 liv. Aj. Jag ser dig, Kockdeg. Kockdeg, bakom dig. Kockdeg, Karlberg, han försöker backstabba dig. Okej, jag ska vara försiktig. Döda honom. Jag behöver nog mat. Jag behöver mat. Jag har inte så mycket mat, tyvärr. Okej. Okay. Men var är det som en jävla brown mushroom här? Ja, jag har mat för den som hittar mig. Någon som såg mitt superhopp där? Yep. Nope. Nej, ingen kollar på dig. Fan. Vi får se om det blir jag en video. Jag chansade mitt liv. Ja, just ja. Jag recordar ju. Yes, det var mycket glad. Först laggade så jag inte så. Om någon behöver stennyxen så kan de komma till mitten. För jag ska göra ironsvärd. Nej, det är lugnt för mig. Kåkdeg, hur känns det att jag bokstavar min ögon i nacken? Jag sitter och stirrar på nacken till. Kom till mitten när jag så behöver. Ja, alltså, jag skulle gärna kunna ha lite allt möjligt. Ja, jag med behöver mat som fasen. Men då vem är var och vad och... Ola, ja. Ola. Har du en iron dot? Jag använde allt mitt. Vem är det här Letty? Jag vet inte, jag kan inte skada den. Men Kåkdeg, varför siktar du mot mig? Ey, vänta, orange shooter! Jag har inte ens en orange shooter. Jo, du har det. Varför gör du det här? Det är liksom dålig stil. Micke ducka. Ja. Det är typ några snubbar här vi kan döda. Jag är bakom det. Här uppe, vi tar dem för. Ja, vi tar dem där uppe i trädet, de ser ju fan inte ut så. Plus att det är team. Det är Micke, det är någon uppe i högra trädet. Oh, han har nice armor. Plus att det är team. Det är kille uppe i högra trädet där på berget vid Balvin. Vad drog de? Här nere. Okej. Wow, de är flera. Oh, jag håller fan på dörr. Men Micke, nej! Jag dog också. Nej fan, sorry. Aj, fan, jag har lagat fast. Jag ser det. Och en kille bakom dig. Precis bakom dig. Det är Mim. Mim är med oss. Alltså, fan, jag dör. Jag laggar sönder. Kurv. Han är precis bakom dig, Kalbers. Okej, det laggar kurv.
Men Mim är typ bakom också så. Men Mim har bara dåligt svär. Ja, bra, bra kört. Orange försöker döda någon. Dock var det en annan snubbe där så jag dör. Nej, men fortsätt. Bra, bra, bra. Du kan kuta iväg ett nu. Ja, jag dog. Ta min tårta igen. Ronman efter dig, Mesa efter dig, med Mimme bakom dem. Och, okay, men det är långt. Ja, det har varit någon snubbe jag inte vill. Jag ska se, dra upp på hög höjd, du har tid. Vem då? Vänta, jag vill bara hitta ett bättre ställe att gå på. Där, rakt fram. Jävlar, jag laggade sönder, sorry. Det är fortfarande tid, alltså du har inte. Hur ser man hur mycket pengar man har nu igen? Jag har glömt bort det. Skriv någonting i chatten. User left your channel. Ja, 920. Fast jag har gett bort också. Hade jag inte gett bort så hade jag haft runt 6000, tror jag. Skriv gett bort? Man kan sätta bort till. Massa olika människor. Jag tror jag la en bounty på 2000 förut. Vad är Mim då? Mim, är någon i liv? Ja, vänta, spring tillbaka. Det är Mim. Skydda den, honom. User joined your channel. Ah, ni träffar varann. Jag dör. Mim är där. Bra, Mim. Ja, jag laggar fast. Fuck, Mim dog. Jag laggar fast hela tiden. Det är tre stycken killar i team, de jävla fula jävlarna. Jag vet, alla laggar. Är någon i liv? Också. Ja. Alltså, av vår team. Hey, wake up. Många som dog väldigt snabbt i början. Men jag hatar, vi byter fan server nästa gång, för jag orkar inte med ett team på 4. Det håller jag med. Inte någon satsar heller. Oh, fortsätt! Bra! Akta! Oh! Jävlar! Oh, jag fick det på film! Kung! Det var snyggt. Ja, fan, det där måste jag ju fan lägga upp sen också. Fan, jag filmade nice. Också. Appege dig! Jag appar på poker så fan. Det ligger asmycket grejer där nere. Det ligger, vad heter det? Oh, det ligger Iron Chestplate också. Här nere. Kommer någon mot mig? Jag håller koll. Jag håller också koll. Fy fan vad snyggt, Calvary's heter det. Alltså, det var så jävla MV3. Snyggt. Det där var fan dampsnyggt. Oh, vad fan satte bounty på dig? Vem bryr sig om team? Jag tar med alla. Kom igen nu. Har du inga skor eller? De är dubbelteam här. Du kör barfota style. Vem fan behöver men jag skor? Jag tar dem. Gäller alla mina poäng. Bli inte för bossig nu. Gå på Lukas. Jag måste göra något ändå. På Lukas, han har inte mycket liv kvar. Nej, gå på Lukas. Det laggar. Ja, alltså laggar ju sönder. Kul att alla lägger fan. Du sitter fast för mig uppe i luften. Ja, men alla laggar. Det här är sämst. Nej, varför nu? Jag hade fått in en nedslag och jag har ganska mycket HP. Nu, oh nice. Det där var fan sista sekunden, hörru. Jalla, jag borde ta det lugnt. Jalla. Både efter det. Alltså jag hade ju övertagit innan det här lagget. Ja, alltså seriöst. Okej, hur kollar man sina poäng? Skriv någonting i chatten. Ja, du har 41 poäng. Vad händer? De är efter det. Men det är en som är närmare, men nej, jag ska ändå inte fokusera. Ja, det där var snyggt. Det där var riktigt snygg vändning alltså. Lukas på! Pilbågan, fan. Jag har inget. Nej, skit. Jag har inget. Nej, men han är ändå ensam, plus att där har du byxor. Nu har du bara full iron armor. Han är så körd. Hur mycket pengar har jag då? Jag har. Dra vänster. Bra. Jag ska fixa guldäpplen. Jag satt bounty på dig. Hur länge till deathmatch om det är? Jag satt 141 poäng på dig. Alltså seriöst. Vad är IP? Jag skickar. Kalbes, du vet hur mycket din skalle är värd just nu. Jävlar! Vem är det som har lagt så mycket? Nej, jag har lagt 141 poäng på dig. Alltså det här är galet. Tre stycken medlemmar i team. Jag la typ 100 någonting. Alltså vart fan är han? Jävlar, kan jag göra en hel del pilar också? Där, jag ser han. Hey, wake up.
Hey, wake up. Hey, wake up. Alltså det är någon jobbig jävla... Appen, lägg av! Hey, wake up. Lägg av, Appen. Hey, wake up. Hey. Jag klarar inte mer. Hey, wake up. Hey, wake up. Okej, okay, jag har vaknat. Appen, ge dig fan. Hey, akta bakom dig. Kom, alltså jag kan inte koncentrera mig. Du tar in jävla lätt. Hey, ja, inte skönt. Fint. Nu är du liksom the light one. Du har, du har lagget på den sidan nu ändå. Jo, jag märkte det. Kom igen, han kommer. Nej, han smitt. Men chilla, jag tar lite lugnt. Ja. Alltså, Appe skriker att de ska banna dig, Kallars. Va? Jag hatar när folk bara, åh, jävla höker skit hela tiden. Så jävla dum det är. Kolla nu, nu måste jag. Hey, wake up. Ooh, that wake archer. Up. Hey, wake up. Fan. Hey, wake up. Hur många pilar har jag? Jag har 12. Hade det där varit jag, hade den där killen varit rökt. Men Kallbergs, du har ju ändå varit i videobevis. Ja, ja. Nu. Appe, ge dig! Seriöst, du kan få Kallbergs spannad när du skriver så, Appe. Aj, fan. Jag träffar mig själv på något sätt. Jag träffar mig själv på något sätt. Mm, det är ju folk som kan arrowblocka dig. Hey, wake up. Snälla, för det är jättejobbigt. Hey, men seriöst, ifall de... Poka inte. Plus du, att jag har ju, vad heter det, ronden rekordad ifall det skulle hända någonting, att du blir typ bannad eller någonting. Han har ju... Så. Han är också med du, team du har rekordat Rida. Och jag har rekordat. Snälla, Appe, sluta hey, poka. Hallå? Tjena. Coolt. Det här är väldigt coolt. Du är, nog, är väldigt coolt. Du är kanske med en video. Vem pratar? User was kicked out of your channel. Kör dryga på. Så jag väntar till natten. Det är fan många här inne nu alltså. Ja, jag kan fan äta guld. Hur många är vi? Hey, wake up. Appe skärp, jag slår det snart. Wake up. Disconnected. Connected. Channel switch. Så där. Jag är tillbaka nu. Aggiebaggen. Ja, Aggiebaggen. War. Jäklar, det är mycket mer människor. Men det är ju nej, det är 24/7 också så att ni kan alltid joina. Även fast jag inte är så kan ni alltid joina snabbt med varandra. Micke. Ja. Ja, det är bra. Du har väl Aggiebaggen på Skype också? Japp. Men ja, nu vill jag främst bli kontaktad här. Kör ni survival games nu eller? Ja. Jag skickar i chatten. Det är en som simmar i vatt. Här borta vid en groda. Ja, men Kallbergs har du lugnt i alla fall. Du är en som... Ja, jag kan ta i lugnt i alla längst alltså, helst. Ja, du kan... Alltså seriöst, du mosar motståndet just nu. Ja, seriöst, det finns en snubbe som är lite farlig, men jag, alltså har du inte otur med lagget så kommer du mosa honom. Ändå... Det är deathmatch nu också. Ja. Nej, det kommer... Så snälla, inga punks eller någonting nu. Det är hur irriterande den som helst. Det får upp den här saken också ibland. Hey, wake up. Snälla, Appe. Okej, det här går inte, grabbar. Det här går inte. Om Appe pokar mig i finalen, då kommer jag förlora. För den får upp den här saken. Vem var det som farlig var förresten? Jag skulle inte poka. Micke. Kallberg. Snälla, snälla, gör inte det. Jag ber dig. Ska bara hitta dig först. Vad fan är du? Vadå hitta mig? Du har ju pokat mig hela tiden. Jag fick 34 points för att döda någon. Ja, men du har försvunnit. Så här, det är dom inte. Okej, okay. Det är till Kallberg svaret. Det är tråkigt, vänta. Hey, wake up. Hey, wake up. Appen, lägg av! Ja, det är jättetråkigt, Appen. Jag som inte vet vad man måste hålla in Kallberg, i snabbt. Ja, jag kickar honom från servern så ja, jag behöver i alla fall det under den här deathmatchen. Fan, astry då. Oj. Han har bara stensvärd, det är lugnt. Ah, jäklar, han fick mycket slag på dig. Döda honom, skjut pilbåge. Döda honom. Har det lugnt? Kom igen nu, Kalle.
Jag är inte van vid att man måste hålla in en knapp för att prata, så jag har som... Jag förlorar! Appe poka mig! Appe poka mig! Men vad fan? Hey, wake up! Tog du? Jag förlorar nu. Oj, oj, oj! Alltså jag får upp... Jag fick upp internet, Skype och Teamspeak tack vare dig! Alltså... Jag vann honom. Ja, jag vann i alla fall. För en timme. Jag fick upp Skype, internet och Teamspeak. Jävla appe. Jag drygar så jävla hårt. Jag hatar när det är någon som pratar heller. Alltså den här...